Hej, jag heter Anders Tedestrand. Jag är grundare och ägare till psykologisk orientering. Man kan säga att psykologisk orientering är inte vanlig psykologi. Det bygger inte på terapeutiska samtal. Det bygger inte på samtalsterapi, utan det bygger på hur man löser komplexa problem. Att lösa komplexa problem, det har människan gjort under lång tid. Och även inom vetenskapen själv så ställer man alltid upp visuella överblickar för att få ett helhetsbegrepp om sammanhanget och få en möjlighet att förstå och lösa problemet. Och samma princip gäller då för problem i psyket eller problem med missbruk och andra livsproblem. Och det innebär då att, ja, att jag har lämnat psykologin och tagit ett kliv till. Skälet var att jag själv var inne i psykologin under många, många år. Jag jobbade även när jag lärde mig alla metoder, kognitivt, systemiskt, 12-steg och så vidare. Och upptäckte att det fungerar helt enkelt inte på problem, utan det löste inga problem, utan vissa kom igenom ändå, men det var inte på grund av metoder. Det jag vill berätta idag är att jag har jobbat med psykologisk orientering under några år. Och nu så är psykologisk orientering helt webbaserad. Så det finns möjlighet att få hjälp via psykologisk orientering. Genom att jag kan mejla över allt material som krävs. Och det viktigaste är givetvis den visuella överblicken som jag kommer att mejlas över. Och jag har via ett samarbete med företaget Kompetenser ett helhetskoncept. Det vars Kompetenser sköter all administration. Så att vi jobbar från en och samma sida med allt, med att förklara kartan för att jobba med den problematik som du ska lösa på en och samma sida. Och jag har testat att jobba via distans innan jag och Kompetenser startade det här samarbetet. Mm. Och det har visat sig att det går utmärkt att lösa problem via telefon eller via Skype. Därför att om du har kartan på din sida och jag har kartan på min sida, så lär jag dig kartan. Och sen om vi talar samma språk. Kartspråket är inte det psykologiska språket, utan det är hur man löser komplexitet. Så kommer du att själv lära dig lösa ditt eget problem. Jag kommer att finnas med under processen och ha stödsamtal. De är ju inte terapeutiska, som jag säger. Givetvis så kan jag också stötta när det gäller rent terapeutiska frågor, men det är en helt annan sak. Skillnaden mellan det och att lösa problemet är en avgrund. Så att det kommer att se till att du lär dig lösa ditt problem. Så om du går in på www.kompetenser, och kompetenser stavas med C på två ställen. C i början, kompetenser, och kompetenser. C-I-C-R. Så kompetensen 2C. .com. Så kommer du direkt till sidan. Och det kommer också att finnas en skrivet nedanför den här videon. Jag önskar dig välkommen oavsett var du finns. I landet eller i utlandet. Norge. Danmark kan gå bra. På engelska kan vi försöka. Jag är inte superbra på engelska, men det är nog inte helt omöjligt att du kan lyckas. Så välkommen att ta kontakt, och vill du besöka min vanliga webbsida så är det www.psykologiskorientering.se. Du kan nå mig direkt på telefon 073 810 8235. Eller nå mig via mail info@psykologiskorientering.se. Jag önskar dig allt gott, så hörs vi igen, hoppas jag. Tack så mycket.